God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Här har vi en liten tokig kalufs. Nästa vecka så ska jag till frisören, det ser jag fram emot. Så ska vi, okay girl, sätta om mina extensions och sen ska vi faktiskt färga lite. Bara fräscha till det. Alltså, senaste gången jag blekte mitt hår var förra sommaren, alltså 2023. Så att, det är ett tag sedan. Men det var så nice att då färgade vi liksom på ett sätt att jag inte behöver, det är ingen utväxt som behöver fixas liksom. Så att då kan man snarare bara göra någon touch-up när man känner för det. Och nu har det gått ett år sen vi gjorde touch-up då alltså. Så det ser jag fram emot. Fräscha till det lite. Det har blivit alltså, mycket som har vuxit ner, ser ni? Det här är mitt egna. Det brukar ju bli lite ljusare på sommaren. Men idag så är det i alla fall fredag. Är det? Är det den 30:e? Tror jag. Jag har dålig koll. Jo, men det måste det vara. Och klockan är typ 9. Jag har gått upp. Och idag är planen att vi ska åka ut med båten. För den satte Karl och hans pappa ner i förrgår. Så det blir första båtturen för mig för säsongen. Och jag är så taggad. Dock. När jag kollade vädret igår så skulle det vara liksom 25 grader strålande sol. Sen när jag vaknade och kollade. Nej, men då så stod det moln hela dagen. Jag tror ändå att det kommer, vet du, ljusnö. Det kommer liksom bli klarare. Det är ändå Karlskrona, det är... Jag har väldigt svårt att tro att det kommer vara helt molnigt. Vi får invänta det lite. Men typ runt 11 tänker vi väl att vi ska dra mot båten. Och jag är så taggad. Igår så började jag läsa en ny bok på min Kindle. Jag har haft lite paus från att läsa. Jag började läsa Manicold, men jag kände jag kom inte riktigt in i den. Så det blev en liten paus på den. Nu så har jag börjat läsa Happy Place. Heter den? Sätt den på BookTok. Har läst några kapitel. Så jag ser väldigt mycket fram emot att läsa nu i sommar. Det är ju så mysigt. När man ligger ute och solar och sådär. Sen har jag också så här, lyssnat på ljudböcker. Jag började ju lyssna om. Jag har ju läst A Court of Mist and Fury. Vad heter den serien? I alla fall. De böckerna. Jag tror inte jag läste den sista. Men i alla fall, och då började jag lyssna om på dem nyligen. Men nu har jag kom till 3:an tror jag, och då tog jag också paus där. Så det vill jag också ta upp i sommar, lyssna klart på dem. För att jag lyssnar på den dramatiserade versionen. Och det är jättestort tips verkligen. Det var på Storytel. Och då är det liksom att de lägger in ljudeffekter, musik och alla karaktärer har olika röster liksom, så att det inte bara en röst som läser igenom allas karaktärer liksom, utan det är ju liksom mansröster, kvinnoröster och så här, och det ger så mycket känsla i det, så att det vill jag också fortsätta att lyssna på, för att det var så länge sedan jag läste de böckerna, så då vill jag så här refresh my mind, komma tillbaka till det, komma ihåg vad som har hänt, för att sen läsa den senaste boken som har kommit. Jag har också lite fråga gällande det. Till er som har koll på böcker och den världen med... Vad heter de? Men nu måste jag kolla. Det står ju inte vad serien heter, men de här böckerna i alla fall av Sir J. Maas. Så har jag en bok som jag laddade ner. Det var när Amazon hade någon sån här typ rea. Så var det jättebilliga böcker, eller att de var gratis till och med. Och då var det en bok som jag laddade ner från en författare som heter B.C. Fajon, som heter A Crown of Ash and Silver, inom parentes A Throne of Ice, Book 1. Och för igår när jag höll på att kolla lite så, okej, vad ska jag börja läsa? Då gick jag bland annat in på den här. Och då så är det en liten karta här i början av boken. Och då är ju det samma karta som i de böckerna. För här har vi Winter Court, vi har Autumn Court, Spring Court, Night Court, Dawn Court, Day Court, Summer Court.
Hör de ihop? Men det är ju olika författare. Eller är det här någon... Vad är detta? Nu blir jag, för det, jag blev ju jättenyfiken om, men det känns ju konstigt att det är två olika författare. Ja, så har ni koll på vad det här är för någon bok? Please let me know. För det verkar ju som att det här är ju en separat historia som pågår någon annanstans i den här världen. Eller något. Ni ska få höra också, jag har ju tagit ett livsbeslut. Det lät jättedramatiskt. Jag har ju då bestämt mig för att sluta med energidryck. Jag har haft som rutin att när jag vaknar så tar jag en liten PK, så att säga. Jättetrevligt. Men nu har jag bestämt mig då, för 3 dagar sedan, att nej, nu är det nog. Nu slutar jag. Och jag är då på 3 idag. Så när jag har vaknat idag så har jag druckit saft. Och så far har det gått bra. Första dagen hade jag lite så här huvudvärk, vilket inte är konstigt för att kroppen cravar ju koffeinet liksom. Men de 2 andra dagarna så har jag inte känt någonting. Och inget sug heller faktiskt. Nu är det dagen efter. Igår blev alltså en fail. Det blev inget bra väder. Jag åkte iväg och red istället för att det var så molnigt. Och vädret repade sig aldrig. Men nu är det dagen efter, det är lördag. Klockan är... 09:39 och vi ska ut med båten. Det är ändå bättre väder idag, sol. Ni kan få se himlen. Så här ser det ut. Så jag har slängt på mig en kjol och en liten tröja och sen så har jag bikini under. Förberett en väska med det jag ska ha med mig och jag är så taggad på det här nu. Jag blev så ledsen igår när det inte blev någonting. Dörr stänger. Woo! Nu ska vi ut i båten, är du taggad? Dörr stänger. Ja. Nu har vi tagit oss till båten, så nu så ska vi bara fixa så vi kan åka iväg. Helt enkelt, jag vet inte vad alla de här termerna heter, Carl. Vi ska ankra loss, nej det ska vi inte göra. Vi ska ta bort repen, vi ska låsa upp. Ja, ni vet. Detta har jag koll på i alla fall. Lossa rep. Ja. Yeah. Det kan jag. Jag är inte helt värdelös när jag kommer till detta. Så. Först till våran så här vanliga plats, men det blåste dit denna dag. Vad är det för vindar? Nordostvindar, så att då blåste det in i den viken som vi brukar vara, och där brukar det vara helt vindstilla. Så att nu åker vi till vårt andra ställe, så här kommer det förmodligen vara mer vindstilla. Nu har vi hittat det perfekta stället, alltså det är vindstilla. Åh, vad härligt, ser ni på det här? Carl sitter och käkar gifflar och jag är ju inte lite avundsjuk. Det är ju något av det godaste. Alltså jag åt alltid det förr på sommaren liksom. Köpte man med sig en påse gifflar till båten eller man skulle till stranden. Men jag kan ju inte äta det. Och de glutenfria är inte så goda, de är väldigt torra. Jag får helt enkelt ta och börja baka egna bullar. Eller vänta, de där, det finns ju faktiskt glutenfria bullar i frysdisken. De är jättegoda när man tinar upp dem. Så de hade jag faktiskt kunnat köpa och ta med. Det har jag inte ens tänkt på. Det är ju skitbra idag. Om man är smart. Så här ska vi avnjuta dagen. Så härligt. Jag har med mig min Kindle. Jag har ju börjat läsa, heter den Happy Place eller Happy Place? I don't know. Så den ska jag fortsätta läsa på. Jag är väl 30% in på den nu. Carl är den största badkrukan man kan tänka sig. Och jag... har precis här gett honom ett erbjudande. 500 spänn får han av mig om han tar ett dopp idag. Ska vi skaka hand på det? 500 spänn? Ja. Ja, det kan vi. Men bara inte själv. Nej, jag också. Det är dags nu att simma, bada, doppa sig. Jag har ångrat här lite grann. Nej, det är kallt i vattnet. Mm, det är kallt. Det är väldigt, väldigt kallt. Vad kan det vara, 18 grader? Ja, ja, fy 17. Fast jag är inte så mycket badkruka som du är. Så jag hoppar i liksom. Eller så
inte hoppa, men alltså jag går ju i. Men det är ju inte trevligt. Nej, det är det aldrig i Sverige. Nej. Och jag gillar inte firrar. Ja, men de gillar inte dig heller, så det är lugnt. Eller tror de att det är ett byte när jag är så här? De gillar inte dig heller. Jag är rädd för hajar. Det finns ju inte här. Alltså, är det fiskar? Nej, det får du inte säga. Ska jag köra? Mm. Är det så kallt? Nej. Nu ska jag komma i. Nej, det är bara chocken. Jag kommer komma. Okej. Okej, jag kör nu. Mm. Okej, det är lugnt. 500 spänn nu, om du gör det här. Mm. Okej, det var inte så farligt när man väl var i. Jo, det är det. Åh, det är svinkar. Jag har firren i vattnet. Fan vad gott det är. Ska du igen, eller? Ja. Är du galen? Jag ska upp. Nej, vad fan. Åh, det är inte 18 grader, det är fan 15 typ. Nu har man botten. Nej, det var rätt djupt. Jag grundar inte. Lite komiskt bara när vi gick upp att solen gick i moln. Fast det är inte så kallt ändå. Det är det faktiskt inte. Det är varmt. Hallå, skulle du ha den här swishen nu eller? Ja. Ja. Så. Kaching. Kaching. Jag har glutenfria kaka. Jag ska prova det. Sån här chip, chocolate chip cookies. Nu ska vi smaka. De ser jättegoda ut. Kolla Carl, de ser ändå ut som... Ja, det ser roligt. Ja. Ändå. De är liksom frasiga som riktiga. Alltså glutenfria brukar vara så kompakta kakor. Men godkända. Ja. Ändå. Borta. Vi hörde lite oska här när vi rullade hem. Det har varit superkvavt i flera dagar. Så egentligen har det varit en tidsfråga innan det skulle oska liksom. Men vi hann ändå vara ute i 3 timmar typ. Så det blev alldeles lagom. Klockan är 1:30. Så nu håller vi på att rulla hemåt här. Jag missade mullret. Åh, man hör. Jag är rädd för Oskar. Jag tänker bara på Meffe också. Lilla Meffe, tänk om man blir rädd. Stackaren. Okej, Carl, du får säga vad jag ska göra. Om jag ska jag ta emot eller? Jag gör med en hand. Jag vet inte om ni hör. Oh. Okej. Så vi kan spela. Ja, de vill åka med flytväst här. Mm. Tänk vad gulligt att de sitter här. Flytväst där. Den här klämmer lite här alltså. Jag har för stort huvud. Har inte du litet huvud? Jo, men jag har ju så jävla långt huvud åt det här hållet. Så det blir att de här klämmer på fel ställe. Så om jag har haft normal långt huvud så... Carl har tydligen långt huvud hitåt. Framåt. Vi var inne på affären när vi var på väg hem. Och alltså lamporna liksom slocknade ju en sekund. För att det är Oskar då, så det var, blev någon störning eller något. Men nu... Alltså vi verkligen tog vara på alla soltimmar. Nu är det molnigt ute. Oskar. Jag köpte jordgubbar på vägen hem. Så gott. Alltså kolla på den här. Ser ni vad fin? Nu ska vi smaka. Åh, så smarrigt. Nam. Gott. Åh, så gott.
Jag har tagit mig till stallet med för vila idag. Men han ska få lite mash. Så han dricker lite extra. Det är bra för han. Och lite gott. I det är lite kraft och lite hiho. Alltså det är så fruktansvärt varmt. Det är 26 grader. Och jag hör fortfarande hur det liksom mullrar och oskar. Och det är fortfarande så här jättekvavt verkligen. Så att idag är verkligen en sån dag. Nu skulle han ju vila, men det är verkligen en sån dag som bara nej. Jag kommer inte rida, för det här värmen kommer hålla i sig. Tills det har liksom oskat klart typ. Eller helst typ börjat regna. Det är skitvarmt. Men jag har ju redan mycket päls om det. Fast jag har ju halvklippt honom nu. Just för att han behöver hjälp med pälsen. För att han har så mycket päls. Nej, så att rida liksom när det är 26 grader. Nej, det gör inte jag. Men sen, nu slafsar du ner sprayen här också. Den ställer vi där. Ja, så då får han ta lite lugnt. Jag red igår och imorgon så ska jag också rida. Vi ska nog rida ut imorgon. Det är, alltså jag älskar att rida ut när det är så fint väder. Och det ger så mycket också. Galoppera och sådär ute. Gud vad du slafsar med för. Nu så ska vi faktiskt lite spontant träffa lite kompisar. Så jag har slängt på mig lite kläder. Bara det här. Så ska vi gå in till stan, plocka med oss mat. Och så ska vi hem till dem och käka på deras balkong. Så det blir jättemysigt. Så vi har med oss lite vin och sådär. Så det här blir trevligt. Jag brukar ta den där.